president. För ett år sedan så antog vi en särskild rapport om organiserad brottslighet. Den mynnade ut i ett antal rekommendationer, bland annat en europeisk åklagarmyndighet, ekonomiska ytterligare medel till Europol, Eurojust och Frontex och ett genomförande av direktivet om brottsoffers rättigheter, rättsinformation och skyddsprogram för vittnen. Nu vill jag vända mig till kommissionen och till ordförandeskapet och fråga hur långt har man egentligen kommit när det gäller konkretisering av alla de här rekommendationerna? För Lissabonfördraget gav oss möjlighet till detta förbättrade samarbete mellan polis och åklagare i våra medlemsländer. Men vi behöver också nu se en effektivare EU-lagstiftning för att bekämpa bedrägerier och gränsöverskridande brottslighet, till exempel människohandel. Och detta kan göras inom ramen för Europol och Eurojust och en välfungerande åklagarmyndighet på europeisk nivå. Våra rättssystem måste också kunna ge säkerhetsgarantier, till exempel rättshjälp och skydd för minderåriga. Men allt vi gör måste sträva till att stärka unionens säkerhet för medborgarna och bedömas mot bakgrund av principen om nödvändighet och proportionalitet. Inget kunde vara viktigare i dessa dagar när vi lever i skuggan av vad som skett i Frankrike. Så därför är detta oerhört prioriterat. Tack, fru talman.